Hej på er! Det är dags för en ny vlogg på en ny vloggkanal. Ja, jag kom på att det kanske var bäst att köra två olika kanaler. En kanal för vloggar och en för musiken, så att från och med idag så kör vi en egen vloggkanal här, Johan Backe vlogg. Och hörni, jag har kommit på att jag är en sån där copycat, men en copycat, det är ju en sån som kopierar av någon annan. Det roliga är att jag copycatade för många år sedan. Då skrev jag lite låtar, sen fick jag höra att fan, du låter som Per Gessle. Ja, jag hade knappt lyssnat på Per Gessle. Jag hade väl hört hans låtar på radion och sådär. Jag hade ju inte lyssnat speciellt mycket på Mr. Gessle, Gyllene Tider, Roxette eller någonting sånt på den tiden. Men när jag lyssnade på honom så, ja, tappade fan, det här låter som mina låtar. Ungefär det jag tänkte. Det här vloggandet. Ja, jag upptäckte att det finns en amerikan som är en av YouTubes största. Han heter Casey Neistat. Ja, jag hade aldrig hört talas om honom. Jag hittade hans vloggar. Jag hittade en vlogg som heter How to Vlog Like Casey Neistat. Jag tänkte att fan, det här ser nästan ut som det jag gör. Han går inte runt och pratar. Han åker skateboard. Det skulle jag aldrig göra. Han har en liten lokal i New York som han sitter och jobbar i. Där han gör en del av sina vloggar. Han går runt. Han åker runt. Han flyger runt halva jävla jordklotet. Den där kan han får ju mycket roligt. Men återigen så har jag gjort det att jag har kopierat Casey Neistat utan att veta om det. Den här killen, han har alltså gått från, ja, väldigt lite tittare till över flera miljoner på bara något år. Ingenting är omöjligt, som Gunde skulle ha sagt. Men Casey, han får åka runt på sin bräda i sitt New York. Jag går runt här i Storvik. Jag hade lite mindre med trafik och grejer i Storvik. Jag måste börja titta på min teknik för vloggar och filmning och allting sånt. Jag behöver lite ljus. Som det är idag så blir jag tvungen att gå ut så fort jag ska filma. Hemma är det så dålig belysning så att nej, jag kan inte filma någonting där. Men ljus måste jag fixa. Ska jag fortsätta att filma ute som jag gjort nu? Eller jag fixar ljudet eller fixar någon typ av mikrofon. Ja, ni hör ju att det blåser säkert. Det tror jag att ni hör. The answer my friend is blowing in the wind, brukar man ju säga. Och det tror jag att ni hör. Just nu blåser det en hel del. Men jag ska försöka fixa någon liten micka att man drar fast här i kragen då, så att det blir bättre. Fan, det är kallt här. Ja, i alla fall. Jag skulle vilja ha en actionkamera som man kan gå runt med. Det blir lite tungt att springa runt med mobilen som jag gör nu. Jag kör ju med min mobiltelefon, en Samsung S4 Zoom. Jag är väldigt nöjd med, men det blir lite tungt att gå runt med den på en selfie stick. Speciellt så blir det tungt att ha den på bröstet eller i pannan som en actionkamera. Jag har skaffat lite utrustning så att jag kan göra sånt. Men jag såg att Sony hade en actionkamera som verkade väldigt bra, men ja, nu börjar det att mulna och bli mörkare i Storvik. Ja, klockan är ju snart 9:30 så här på onsdag kvällen, så att det är nog dags att jag tackar för mig. Vi hörs igen imorgon, då är det återigen bilbingo i Hammarby, torsdag imorgon. Ja, nu när jag filmar här är det onsdag, nu ska jag hemma och klippa lite och redigera och skicka iväg det här så att ni kan kolla. Tack för mig.